Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! I den här videon så tänker jag att vi ska rensa lite i Bows garderob. För att jag loggade egentligen in för att kolla hur mina hästar mådde. Och göra lite dagliga uppdrag och sådär. Och jag har köpt stallhjälp för att den hade tagit slut. Jag vet att man kan köpa det via launchen nu, men jag passade på när jag ändå var inne i spelet. Och jag rensade ur lite i hennes väska för att det var fullt med grejer från uppdrag och så här. Och då insåg jag att jag har ganska mycket shillings. Och de vill jag ju köpa någonting för. Men så tänkte jag att vad har egentligen Bo i sin garderob? Så att det är det vi ska titta på idag. Och jag tror ändå att vi ska börja med att plocka av hästarna utrustning. Nu är det i för sig bara Snowfall som har utrustning på sig. Men alltså det... Det ser så konstigt ut när hästen är full med snö, nu när det inte är snö i spelet längre. Dina skor kan du för sig få behålla. Så, vi gör så där. Så, alltså mina hästar är så ledsna för att jag vet inte varför jag missade att köpa stallhjälp. Jag brukar försöka se till att det finns, men inte den här gången tydligen. Kan ni bara, båda två, bara sluta vara magiska? Kan vi... Så... Det här är ju min enda häst som kan ha all den nya utrustningen. Alltså den som inte är till för specifika raser. Så jag vet inte riktigt vad vi ska köpa för utrustning. För att jag har ju 4 hästar. Den här som är en, alltså, en islandshäst fast en magisk islandshäst. Och sen den här i Haflinger-modellen. Den här kom förra hösten som en av de magiska hästarna som ser ut som typ... fer, eller jag tror att det ska vara något fe-inspirerat. Och den här kom nu i julas, har jag för mig. Och sen min lille startest, han är väldigt gullig, men han kan ju typ inte ha någon ny utrustning. Alltså de nya tränsen, de nya dressyrsalarna, nya schabraken, och det tycker jag är jättetråkigt. Och sen så har ju Bo sitt gotlandsruss Amber. Och Amber har fått vara med och göra uppdrag på senaste tiden. Så jag måste bli bättre på att levla mina hästar. Men jag har levlat lite idag. Och jag har gjort lite dagliga uppdrag. Ingenting som ger XP till karaktären. För det vill jag göra i videor. Men annars har vi har varit ute och härjat lite. Hon har kvar sin lilla skritis också. Nu ska vi se. Så, jag kastade bara in saker. Alltså jag la dem typ på rätt flik eller så här. Men jag är inte riktigt säker på vad jag vill behålla och inte här. Vi börjar med att lägga in hästsakerna, tror jag. Det här vill jag behålla. För att det är ändå saker som jag tror jag kommer ha användning för. Och på mitt Hailey Rainstorm-konto där har jag verkligen varit så att jag har inte sålt någonting som inte går att få tillbaka. Alltså saker från uppdrag och liknande. Men jag känner att här behöver jag kanske inte vara... lika noggrann, eller vad vi ska säga med det. Utan här kan jag faktiskt sälja det som jag inte vill ha kvar. Och jag tänker att vi gör så där för att se så bra som möjligt. Vi börjar med att rensa ur. Och sen så ska jag shoppa upp mina, mina shillings. Och sen så ska vi se vad vi ska köpa. Jag har inte bestämt än. Jag har verkligen ingen aning. Jag har inget så här som jag har tänkt att det här vill jag ha. Men vi går väl igenom plagg för plagg. Den här vill jag ha kvar. Det är nog ganska mycket som jag kommer att vilja spara. Men vissa saker från uppdrag känner jag att det behöver jag inte ha kvar. Men den här vill jag spara. Den här vet jag inte. Jag vet inte vad jag ska använda den till riktigt. Den här vet jag att jag vill spara. För jag tycker den ser så... Jag vet inte. Det här är någonting jag skulle använda privat. Alltså utanför spelet. Alltså en vanlig svart långärmad tröja. Och sen vissa saker har jag liksom köpt. Den här, alltså köpt för att jag tycker att de är fina. Och sen är det mycket som är från uppdrag. Det mesta skulle jag säga från uppdrag och högtider och så på det här kontot. Den här vill jag nog ändå spara. Och den här, det känns liksom lite olagligt att göra sig av med födelsedagssakerna. Eller är det bara jag? Hur gör ni? Slänger ni allt? Eller sparar? Alltså...
allt slänger ni kanske inte, men alltså allt som ni så här inte riktigt vet om ni ska använda, slänger ni det eller säljer eller sparar ni det? För att det här, det känns fel att göra sig av med den. Den här däremot, den tror jag inte att jag någonsin kommer använda. Den här är också ifrån Star Stables 11 års jubileums skattstig. Det var ett krångligt ord att säga. Men jag tror inte att jag kommer använda den här. Däremot den här, den är ju liksom, det står ju liksom numret på födelsedagen på ryggen. Det gör det ju inte på den här. Och det här känns bara som en vanlig tröja som jag inte kommer använda. Så den åker. Den här vill jag ha kvar. Den tycker jag är mysig när det blir lite kallt igen sen, kanske i vinter. Samma sak med den här. Och den. Den här vet jag inte. Alltså den är väldigt söt. Så att den. Alltså jag hade tyckt så mycket bättre om den här tröjan om det hade varit vitt där det är rosa. Inte på snögubbens hatt eller mössa. Men alltså runt halsen och armarna och midjan och så. Alltså jag skulle vilja ha det vitt istället för rosa. För jag känner att det här, det är inte riktigt att det skär sig. Men jag tror att jag kommer ha svårt att matcha den. Så att den gör vi oss av med också faktiskt. Den här är jag också lite kluven till. Jag har för mig att det här var någon värdekod kanske. Men jag vet inte. Alltså jag gillar inte blandningen mellan rött och rosa. Jag har jättesvårt för att blanda de två färgerna. Så. Alltså jag gillar stilen på den. Jag tycker att den är jättesnyggt gjord. Jag gillar detaljen med snörningen i ryggen. Och jag vet inte. Alltså den får vara kvar så länge för att jag kan helt enkelt inte bestämma mig. Och då känner jag att då är det bättre att jag sparar den. Den här tycker jag är jättegullig. Den får vara kvar. Den här västen vet jag inte riktigt heller. Jag vet inte riktigt vad jag ska matcha den till. Men jag känner inte direkt att jag vill göra mig av med den. Den här däremot, den ryker faktiskt nu. Jag tänker jag försöker visa sakerna så mycket som möjligt innan jag gör mig av med dem. Jag vet inte när jag skulle använda den här, så den ryker nu. Den här är lite samma sak. Jag använder inte kläder i den här modellen, så den ryker också nu. Min Bobcats klubbjacka, den kan jag faktiskt inte sälja. Nej, det vill jag inte. Däremot den här, alltså den är gullig, men när ska jag någonsin använda den här? Jag älskar dock att det har ju den här med, men alltså luvan på. Det här känns som att det är en väldigt gammal modell av jacka. Men jag kommer inte använda den här, så den ryker också. Det var kanske inte det smidigaste nu att sitta och dricka kall loka precis när jag skulle börja spela in, för jag har sån hicka nu. Så hör ni konstiga pauser så är det jag som mutar micken för att hicka. Den här vet jag inte riktigt. Alltså just lila har jag så svårt för i spelet. För jag tycker det är så svårt att matcha det. Alltså för att det är så många olika nyanser av lila. Men jag gillar liksom t-shirten. Den här däremot. sitter rätt bra på dig. Nej, alltså den ryker faktiskt nu. Alltså vad mycket gröna saker. Det är inte planerat, jag lovar. Men den där vill jag nog spara. Den här tycker jag om, så den får vara kvar. Den här är ju min startutrustning. Nu kan man ju välja färg på sin startutrustning, vilket man absolut inte kunde när jag började spela för första gången 2011. Så att, den här gillar jag. Alltså en svart basic t-shirt bara, så den får vara kvar. Den här är från Cantarella, alltså det uppdraget. Jag gillar den för att det står crew på ryggen. Jag hade tyckt bättre om den om det inte var det här är ett emblem, det broderade alltså på bröstet. Men jag vill ha kvar den just för att det står crew på ryggen. Ser ni ens det? Kan du sluta tofsen för Bo? Ja, det står crew där. Vad är det här då? Festlig jubileumsskjorta. Grattis på 11-årsjubileet Star Stable. Jag vet, alltså vad är det på? Är det en liten blomma? Vi kanske ska göra så här förresten. Nej, det ändrar man ju där. Så att vi kanske ser lite mer när vi ska titta på kläderna bara. Vi får ändra det sen, tror jag. Alltså, det här ljudet i garderoben.
när de väl fixar med garderoben så hoppas jag att de tar bort det här. Alltså den är väldigt gullig. Det är några små blommor på. Jag vågar inte säga riktigt vad det är. Det ser ut som en lila version av en blå blomma som heter skilla. Jag tror det uttalas så. Det brukar växa på våren i Sverige. Och säkert i andra länder också. Jag vet inte riktigt. Alltså jag har lite svårt för de här tröjorna som riktigt inte är långa. Men jag tror att det är, eller alltså crop tops. Jag tycker inte riktigt om dem. Jag vet inte om det här är någon hybrid mellan en standard t-shirt och en crop top. För den är ju liksom inte riktigt kort och den är inte riktigt lång heller. Men jag tror att jag vill spara den här tills när de uppdaterar våra karaktärer för att se hur den sitter på karaktären då. Och om jag är osäker då så säljer vi den då. Men jag tycker att den är söt just eftersom det är en liten blomma på. Och sen är den liksom vanlig standard vit. Så den sparar vi. Den här. Alltså jag tror inte att jag någonsin kommer att använda den här. Men den är så himla gullig just eftersom bina är så. Alltså. Jag vet inte ens vad jag ska kalla dem. Och det känns liksom fel att slänga eller sälja någonting. Jag säger ju slänga, men jag kommer ju sälja allt som ger killing liksom. Det känns fel att sälja någonting som jag har fått från Mrs. Holdsworth. Det känns som att jag säljer en del av henne. Jag vet inte varför jag blir så emotionell när det gäller just henne. Men jag kan inte göra mig av med den här, så den får vara kvar. Den här däremot. Fin topp. Jag vet inte. Det här är den ser ut som att den typ sitter jättedåligt bak till. Alltså som att den är helt lös fast den egentligen ska vara figursydd. Och den har också den här lite märkliga. Alltså det finns ju inga jättekorta tröjor i spelet. Men jag tycker att det är något konstigt mellanting. Och den här kommer jag inte använda. Så att den ryker. Det här vill jag ha kvar. Jag tycker att det här är gulligt. De här kavajerna känner jag ändå att de kan jag använda till någonting någon gång. Den anklagades rock. Det här är från Halloween. Och jag vet inte. Alltså när det gäller såna här saker på mitt andra konto. Då tänker jag men jag kan ha den för att göra typ en Halloween-bild. Eller om vi ska ha ett Halloween-event eller så här. Men på det här kontot kommer jag ju inte att ha det. Så att den ryker faktiskt. Vi vill ha lite plats här. Luftigt i garderoben. Den här klänningen är jättegullig tycker jag. Och den vill jag nog faktiskt behålla. Jag tycker att den är jättesöt. Jag hade tyckt bättre om den om det som är lila på den nu. Det ser lite virkat ut nästan. Om det hade varit vitt eller i samma färg som samma rosa färg som resten av klänningen så tror jag jag hade tyckt bättre om den. Men den får vara kvar. Samma sak med den här. Jag tycker att den är cool. Det här är, den är från Halloween. Den här är också ifrån Halloween. Och jag vet inte när jag någonsin ska använda en kattklänning. Och ni kommer få höra mig säga de orden så många gånger i den här videon. Att jag inte vet när jag ska använda saker. Men just den här tycker jag är så söt. Så den vill jag inte göra mig av med. Den här tycker jag också är jättefin. Den är också från Halloween har jag för mig. Den här däremot. Den vill jag faktiskt inte ha kvar. Den ryker. Samma sak med den här i rosa. Väldigt skrikigt rosa. Det här är också från julen. Jag vet inte om jag sa det om det här, men det är från julen. Och de. Nej. När ska jag ha den här har jag tänkt mig. Alltså, den är också fin. Men jag känner att jag kommer inte att använda den här så den åker också nu. Och nu har vi fått lite mer plats här. Det här är sånt som jag vet att jag inte vill göra mig av med. Det finns vissa grejer som jag verkligen säger nej, det här vill jag inte göra mig av med. Och vissa som jag är lite osäker på, så de får stanna så länge. Byxorna däremot. Budgetbyxor. Ja. Alltså. Jag känner att om jag någon gång vill göra en outfit till Bo som inte är typ så ridinspirerad. Alltså, eller stallinspirerad eller vad man ska säga. Så skulle jag nog kunna tänka mig att använda de här. Just eftersom det är enkla svarta byxor bara. Nu blev det ju konstigt med kameravinkeln här. Nu får jag ändra tillbaka, tror jag. Så tror jag att vi kanske ser bättre. De här. När ska jag ha dem?
Jag vet inte, men jag känner att jag vill nog spara dem ändå. De här passar ju till Flower Power-linnet som jag sparade. Så de vill jag ha kvar. De här däremot, de skulle jag inte använda även om jag sparar dem. Men alltså vad många gröna saker vi har. Alltså, inte bara att jag väljer bort de gröna sakerna, men att vi har fått så många gröna saker. De här byxorna, alltså det är från 11-års jubileet också. Men jag känner att de är inte riktigt lika roliga att spara som en tröja som det står... Oj, vad smetiga de är på baken. Oj, det där var faktiskt inte så fint. De här känns inte som att de är liksom värda för mig att spara på det här kontot. För jag tror inte att jag någonsin kommer använda dem. Så att de ryker. Prismatiska leggings. Det måste ju vara från när månriket var här. Så de känner jag att, oj, de vill jag spara. Ett par blåa. Eller blå säger man kanske. Ridbyxor, det här är min startutrustning. Men jag känner att de här funkar liksom. I en outfit. Så att de får vara kvar. De här däremot, bra ridbyxor. Passar ganska bra. Jag känner att vi har fått så många plagg. Som sitter så här ganska bra, står i beskrivningen. Men de här kommer jag inte att använda. Så att de åker de med. Snöjs beigevita leggings. Alltså är det bara jag? Eller ser det typ ut som att Bo är en nyans blekare än vad hon är i ansiktet på benen? Och inte har några byxor på sig. Det känns som att det här är lite olämpligt. De här tror jag inte att jag kommer att spara. Jag insåg nu att jag skulle nog vilja göra sådär. Vi tar ett par låga byxor. Nej, låga skor. Så att vi ser hur de ser ut. Alltså är det någon... Det är ju snöflingor på dem längst ner. Jag såg inte ens det innan. Jag vet inte. Alltså jag känner att nu när jag såg att det var en liten gullig detalj på så blev det lite så här. Men samtidigt, jag kommer ju inte att använda ett par byxor med snöflingor till låga skor. Och det syntes typ inte när jag hade stövlar. Så att, nej, de får också åka nu. Jubileumsdressyrbyxor. Jag vet inte, alltså det är någon... Jo, det är de med lite skoning på. De vill jag ha kvar, för det känns som det är bra att ha ett par vita ridbyxor i alla fall. Spara dem om jag vill göra någon snofsig outfit. Vad är det här då? Tävlingsbyxor med frostvitt bälte. Det här måste jag ju ha köpt. Men jag känner att de känns som att... Det här är ett återkommande problem i spelet tycker jag, att det känns som att man har råkat tvätta sina kritvita plagg tillsammans med ett nyköpt eller inte tvättat svart plagg, så att de har blivit lite så här, nästan lite solkiga, lite grådassiga nästan. Så att de här säljer jag faktiskt nu och sparar de som är, de är i för sig också lite grådassiga. Vi behöver köpa ett par ordentliga vita ridbyxor till Bo helt enkelt. De här tycker jag är jättemysiga. Alltså till ett par typ stallkängor. Så att de kommer jag att spara. För de har ju men som... Ska vi säga att de är stickade längst ner? Alltså det är ju mönster av små nallebjörnar. Och de är jättegulliga. Så de kommer jag kvar. De här däremot, de ryker nu. De här kommer jag inte att använda. Så att de får åka. Jag har ju redan tagit bort hans jacka. Eller hans rock eller vad det stod. Så att spara hans byxor känns inte särskilt lönt. Det här är också från Halloween. Jag ber om ursäkt om jag glömmer bort att säga var saker och ting är ifrån. Men jag tror att det mesta som jag har här går att hitta på databasen. Det är bara att googla på Star Stable databas så kommer det upp. Kattleggingsen vill jag spara för jag tycker de är gulliga. Samma sak med de här. De här är båda från Halloween. De här känner jag att det här kan jag ändå göra någonting med. Och det här är ju min enda kjol. Och de... Jag vill nog spara den. Om jag skulle vilja ha en kjol någon gång. Nu gjorde jag det lite konstigt här. Nej, jag ska inte göra så. Vi gör sådär. Här är mina startstövlar. Och jag var helt säker på att jag valde svarta. Men när jag väl kom in i spelet så var de bruna. Och de här kan jag inte ens sälja för någonting. Så jag vet inte om jag hittar någon... Alltså, jag gillar liksom formen på dem och de modellen. Om jag hittar någon hjälm i samma nyans... Så kanske jag vill använda dem. Så jag tror att jag vill spara dem här så länge.
De här däremot, det känns som att jag inte kommer att använda dem. Så att de åker nu. De vill jag ha kvar. Och de... Och sen de här kranbjörnsstövlarna. Alltså hela det sättet tycker jag är så himla gulligt. Så de sparar jag faktiskt. Spöklika älvskor. Jag antar att jag kommer använda det. Om jag använder den här tunikan. Eller vad man ska säga. Som den här. Då antar jag att jag vill ha dem kanske tillsammans. Så att jag sparar dem. De här tillhör... Jag tänkte säga att det här var från Flower Power setet. Men det är de här skorna. Festliga jubileumsskor. När ska jag använda dem? Jag vet inte. Nej, jag tror inte att jag kommer att använda dem, så vi säljer dem. De här kommer ifrån ett uppdrag. Med Maja står det till och med där. Jag tycker inte om den här modellen på skor i verkligheten. Och jag använder dem väldigt, väldigt sällan i spelet också. Och jag har ett par sådana här skor i verkligheten. Alltså, inte just sådana, alltså de ser inte, men samma modell. Och de köpte jag för att gå i om vi skulle på någons födelsedagsfest. Jag hade köpt ett par nya klackskor. Och jag hade inte hunnit liksom så här använda dem innan och gå in dem. Så då köpte jag ett par sådana här. Så jag tänkte, nu är jag smart. Jag köper de här, för jag köpte dem typ dagen innan festen eller något sånt där. Jag köpte de där skorna som jag trodde jag skulle få ont i fötterna av. Och så köpte jag de här för att jag skulle ha dem som backup typ. Ifall jag fick ont i fötterna. Och så slutade det med att jag skulle gå hem i de här och fick såna skavsår. Så nu... Nu är alla sådana skor mina fiender. Så att de där, de säljer vi. Flower Power skorna vill jag ha kvar. Jag gillar modellen på de här. Samma sak med de här. De här är från Halloween. Jag är rätt säker på. Alltså de här. Jag vet inte. Jag tycker att det är en sån konstig... Jag vet inte riktigt. De känns liksom... Inte som att de hör till det sättet. Eller jag vet inte vad man skulle ha för skor till en kattklänning. Så de kanske passar in här. Men jag känner att när jag ändå har sparat resten av sättet, så tror jag att jag vill ha kvar skorna också. Men jag känner lite så här. Jag har sålt resten av... Eller sålt, jag har inte sålt någonting än. Men jag har valt bort resten av hans saker. Så att jag tar hans skor också nu. Det här är faktiskt mina enda western boots. Så att de kommer jag att spara. Vänta nu, nu måste jag göra det fint här. Fint och städat. Vänta, de här. Varför trodde jag att jag ville ha kvar de här? Nej, de ryker faktiskt nu. De vill jag inte heller ha kvar. Jag är lite osäker på de här nu. Så nu lägger jag tillbaka dem istället. Jag vill inte sälja något som jag inte kan få tillbaka. Min startutrustning, den... nej. Jag kommer inte använda den där hjälmen. Så att jag slänger den. Det här tycker jag är så tråkigt med just Star Stable, att vi säger att jag skulle... Det är svårt att råka slänga någonting. Men det är just det att man inte kan få tillbaka saker. För att jag... jag spelar ju World of Warcraft också. Och ibland så råkar jag göra mig av med saker där som jag bara... Nej, vänta, den där behövde ju jag. Då kan man få tillbaka dem. Antingen så kan man köpa tillbaka den. Om man inte har hunnit gå vidare. Liksom så här, om man har sålt massa saker. Eller så kan man skriva in på deras hemsida. Att man behöver veta vad saken heter dock. För att få tillbaka den. Och jag tycker det är så tråkigt att Star Stable inte har något sånt system. Men den här kommer jag inte ångra mig om jag gör mig av med. Så att den ryker nu. Den här hjälmen vill jag spara. För det passar ju till... kavajen och det som jag har sparat. Bra hjälm. Alltså den här. Den kommer jag inte att använda. Så att den får åka nu. Adios. Den här vill jag spara. Och den här har jag två av. För jag tror att jag köpte en i spelet. Och sen så fick vi en via en kod. Så att jag säljer en av dem. Men jag måste bara kolla nu så att de är lika. Kranbjörnshjälm. Och kranbjörnshjälm. Nej, de sparar vi. Hatten, jag vet inte, men det känns ändå som någonting jag kanske skulle använda, så den sparar vi. Samma sak med den här. Däremot kepsarna,
Alltså den här, nej. Den kommer inte användas. Samma sak med den här. Den här är också från Star Stables 11-års firande. Alltså den är väldigt så här detaljerad och fin. Men det är just färgen som får mig att tänka att jag tror inte jag kommer använda den. Alltså kolla vad mycket gröna saker vi har fått. Den här är ju till Flower Power-setet. Och jag tror inte att jag vill göra mig av med den. Samma sak med den här hatten. Tillhör katt... katthatt. den tillhör ju kattklänningen och det här. Så att det vill jag ha kvar. Den här hatten. Det är samtidigt typ min enda dressyrhatt, tänkte jag säga. Men jag tror inte att jag kommer använda den. Så att den åker. Min häxhatt vill jag ha kvar. För den tycker jag är lite rolig. Jag har ju redan gjort mig av med tröjan som den här hör till. Så att den åker också nu. Alltså jag försöker utgå från vad jag kommer använda. Den här kommer jag använda. Och den här. Jättegulliga. Och... Oj. Vad har vi här? Startutrustning. De här behöver jag inte. För jag gillar inte riktigt den här. Det känns som att de är liksom lite klumpiga. Även om det är fingervantar. Så att de här slänger vi. De kan vi spara för de matchar hatten som jag sparade. De här vill jag ha kvar. Däremot så vet jag inte. Jaha, det tillhör det sättet. Vad är det på dem? Det är någon typ av mönster, men de var ganska fina. De får vara kvar. Samma sak med de här. Och sen så kanske jag kan lägga mina tumvantar på ett ställe. det här sättet har jag valt bort resten av, så att vi tar dem med. Och det här tillhör kram... De här tillhör krambjörnsättet, så att de vill jag spara. De vill jag också spara. De här vet jag inte när jag skulle använda, helt ärligt. För att visst, jag valde att ta tillbaka sandalerna som jag hade tänkt göra mig av med först. Men jag känner att jag tror inte att jag kommer använda handskar samtidigt som jag använder sandaler. Så nej, de får faktiskt åka nu. De här tycker jag är lite coola just att, alltså det här är verkligen inte min stil. I verkligheten menar jag då. Men just i Star Stable så älskar jag det här sättet. Flower Power sättet, så att de får vara kvar. De här är liksom mysiga stickade vantar. Så de får vara kvar. Och de här tillhör kändisskidresa. Wow. Så de får vara kvar. Ja, här har vi ju lite... Vad är det här? Ekorröran. Ja, men de får vara kvar. Och det här är liksom sånt som jag känner att... Det här är saker jag kan använda till någonting. Jag vet inte riktigt när, men jag känner att de vill jag nog spara. Och sen har vi faktiskt... Ser ni? Jag hade så lite kläder. Och ändå har jag lyckats nästan fylla... Okej, det här var ju sedan innan. Men ändå, alltså, ni ser jag har fyllt på ganska bra här. Titta vad luftigt och fräscht det blev. Jag vet inte, den är ju inte en t-shirt, det är ju ett linne, men den får ligga där bland dem ändå. Sådär. Det var ju absolut inte fullt ifrån början, men... jag tänker att jag ska välja vad vi... Oj, är du trött, Amber? Ja, klockan är faktiskt mycket. Mitt sömnschema är ju jättekonstigt nu, eftersom jag har varit sjuk och haft feber, så jag liksom så här. Har jag varit trött, då har jag tänkt så här: nu behöver jag vila för att jag är sjuk, och då har jag gått och lagt mig och sovit. Och så har jag sovit så här typ en timmes intervaller. Och så här sovit och sovit jättedjupt en timme, och sen varit vaken i några timmar och sen sovit igen. Så att klockan är nästan ett på natten när jag spelar in där. Vilket ni kommer se nu när vi går ut, för att det kommer att vara mörkt. Men jag ska ändra det, vi ska inte shoppa i mörkret. Det känns riskabelt. Köpa saker som inte passar ihop och sådär. Så, alltså det blev så mysigt här i Morland nu. Nej, men du behöver inte skrika, Amber. Det blev så mysigt i Morland när de uppdaterade runt här. Jag tycker verkligen att de gjorde ett jättebra jobb med det här. Det blev så fint. Vad konstigt det känns nu när jag är så nära hästen. Jag ändrade kameravinkeln. Men alltså, det är så fint. Jag älskar liksom de här små detaljerna med ja, sakerna som står på bordet. Och med växterna, alltså det blev jättemysigt tycker jag. Nu när jag ser hur fint de gjorde det, så känns det liksom lite tråkigt att det har varit så kalt så pass länge.
Men jag gillar verkligen att de ändrade det. Nu ska vi se. Nu ska vi... Ska vi sälja saker först eller ska vi köpa saker? Vi får se. Jag tänker för pengarna vi säljer våra kläder för, det där lät fel, så borde vi köpa nya kläder. Och jag vet inte riktigt vad Bo vill ha, för att jag känner att hon har ingen så här stil direkt. Nu menar jag inte att hon är stillös, men alltså hon har inte en helt egen stil, känner jag. Alltså nu är det någonting med Rayshade som gör att det blir jättekonstigt i bakgrunden. Så tror jag. Vad vill vi ha till Bo? Jag sa ju att vi behövde ett par ordentliga vita ridbyxor, så det kanske vi ska gå efter först. Sen är jag ju inte så hög level, så att allting vet jag. Jag kan inte köpa allt. Var det de här vi hade? Kunglig ryttare dressyrbyxor. Alltså de här känns ändå väldigt bra. men vad hette de som jag valde bort? Det var inte dem. Jag hade ju ett par i... Jag måste kolla först. Innan jag gör någonting jag får ångra sen. Jag önskar att de hade ändrat att det inte ändrade dygnsrytmen. Eller dygnsrytmen, nu. Ljuset när man går in och ut ur hemstallet. Det var inte dem. Det är de här prismatiska... Nej, jag sparade. De här är det. Men jag gillar ändå att de har de här detaljerna. Men jag tror att vi behöver ett par ordentliga vita ridbyxor också. så jag tror att vi ska satsa på att köpa ett par sådana. Om det inte finns något annat som jag absolut behöver. Behöver och behöver. Men jag vill kolla, tror jag. Men om jag inte hittar någonting som jag känner att det här måste vi köpa, så kommer det att bli ridbyxor till Bo idag. Jag vet inte. Vi kanske vill göra en gullig dressyroutfit liksom. Kan vi sälja något som inte ger så mycket pengar? Har vi någonting som är dem kanske? Jag vill ju inte komma upp i över. Alltså har vi något som ger lite? De här kläderna gav inte mycket pengar. Jag vill ju komma upp i den summan så att jag kan köpa, men jag vill inte komma över 10 000. Alltså de här. De var billiga. Och inte på det bra sätt. Vi gör sådär. Så, nu är vi, det gick inte över så jättemycket, så det känns ändå okej. Men då är ju frågan, vilka ska vi köpa? Vad är det här? Jag tänkte precis, det där är ju jeans, tänkte vi byxor. De här känns så plana, liksom platta utan några detaljer. De är absolut vita och så, men jag vet inte. Det är någonting med Rayshade. Någonting jag har glömt att stänga av. Nej, det var inte det. Är det den? Nej. Vad är det för någonting? Den brukar det vara som är bråkig. Ja, det är den som ger skuggor. Så. Jag tror nästan att det blir de här. Men alltså, det känns som att det är lite typ gråaktigt ändå. Alltså, jag tycker inte om den här detaljen, men det är det typ på alla nya ridbyxor de har släppt. Men jag tror att det blir dem ändå. Är de här bättre kanske? Nej, de är också, alltså de är så gråa. Jag känner att de tar vi. Så. Nu har vi helt plötsligt inga pengar kvar. Nu ska jag inte lyckas sälja de där som jag precis köpte. Jag måste lägga dem på ett säkert ställe. Typ där. Då vet vi inte ska göra oss om det. Och sen börjar vi sälja saker helt enkelt. Sådär. Och sådär. Jag bara säljer fort utan att titta vad det är för någonting, så jag inte hinner ångra mig. Jag tror inte jag kommer ångra mig. Det här är liksom saker som jag känner att jag kommer inte ha användning för det. Den där säljer jag enbart för att jag redan har en likadan. Jag tycker den är jättefin, men jag behöver ju inte två. Så. Alltså de... Nej. Jag tyckte ändå bättre än de andra. Det är så märkligt hur mycket eller lite shillings man får tillbaka. För vissa grejer som ändå är relativt nya tycker jag att man får ganska snålt med shillings för. Samtidigt som du får 800 för de här. Och de är ju nya. Eller nya och nya, men ja, ni fattar vad jag menar.
De får man 800 för och vissa får man typ 40. Alltså vi blir ju rika på nolltid här. Jättebra. Nej, du ska säljas. Jag bryr mig inte om du inte vill. Sådär. Så mycket pengar till oss som vi kan köpa nya saker för. Tycker att det skulle vara likadant i verkligheten. Tänk om det var så. Inte ville ha kvar ett klädesplagg av någon anledning. Och så fick man pengar tillbaka. Alltså visst, man kan ju sälja det på second hand. Alltså såna, jag vet att det finns såna appar och sådär. Man kan försöka sälja det privat också. Men när jag har tröttnat mina kläder, då ger jag bort, alltså, jag ger bort dem. Och är det ingen i min närhet som vill ha dem, så skänker jag dem till Erikshjälpen. Sådär. Jag ska gå och lägga in mina vita ridbyxor i garderoben så att vi inte förväxlar dem med något annat sen och råkar sälja. Det hade varit så typiskt när jag råkar sälja mina nya byxor. Så. Nu ska vi se. Då ska vi gå igenom hästutrustningen med efter att jag har lagt in byxorna. Så. Ta-da. Jättefint. Amber är så trött. startutrustningen. Där känner jag att vi kommer inte att använda den. Så att den ryker. Den anklagades trends kommer vi inte heller att använda. Så att det ryker också nu. Den här på salen tycker jag ändå om. Den också. Så den får vara kvar. Åh, just det. Du kan inte. Vi får byta häst tror jag. Och det som Amber har på sig vill jag ju inte göra mig av med. Just det, nu är ni magiska och har er igen. Kom Amber, du får gå in och sova här hos Maja. Ni verkar lika trötta båda två. Oj, prr, lugn. Hon är så taggad på att sova. Så då bara, släpp mig. Okej, det är så ni kan sova tillsammans. Men vi gör så här att vi hämtar Fairy Wings. Och kollar på, oj, det är kolla på utrustningen med henne istället. För att hon kan ju ha all utrustning som jag äger, tror jag. Om jag inte har blandat ihop någonting. Sådär. Och just det, du är också oj, jätteledsen din lilla stack. Ja, men jag har köpt stallhjälp nu i alla fall, så det kommer att bli bra igen. Så, nu kan vi faktiskt se vad det är vi håller på med. Flower Power Transit vill jag ju spara. Krambjörnstränset också. Och det här är också från Vinterbyn. Kan du höra upp huvudet? Så, jag tycker att det här är så gulligt. Det här vill jag ju också spara för det. Nej, men har du fastnat i någon loop här nu där du ska klia dig på benet, Ari? Nu räcker det. Det här vill jag också spara. Jag vet inte när jag ska använda det, men jag tycker att det är, liksom, det är lite coolt. Den här däremot, den kommer jag inte att använda. Så den ryker nu. Det här är från Star Stables 11-årsfirande. Grimmorna här har jag ju liksom köpt till hästen eller så de kommer att få vara kvar. Min startsadel vet jag att jag inte kommer att använda. Jag får ingenting om jag säljer den här, därför så väljer jag att slänga den om någon skulle undra. Krambjörnssadeln vill jag behålla. Min enda dressyrsadel, nej, den här har jag ju också. Vad fint, GH Saddle Dressage undersök 13 undersök desk. Vad fin beskrivning. Men den sparar vi också där. Nu har jag två stycken sådana. Den här är lite samma sak. Jag kommer inte använda den. Det är också från nästa år, jag fyllde 11 år. Den tillhör ju den på salen som jag sparade, så den vill jag ha kvar. Och den här känns som en, ja, men, vanlig västensadel bara. Jag älskar det här fluffet som är på. Den ser så mysig ut, så den vill jag spara. Flower Power Sadeln vill jag spara. Den här däremot vill jag inte spara. Det är från Galloper Thompson tror jag. Jo. Bär vanäran med stil med detta Halloween-sätt inspirerat av Galloper. Ja, nej. Den här sadeln tillhör ju det trendset som jag tittade på innan. Jag tycker den är jättefin. Postorder-sadeln. Det var ju den som vi fick i ett såhär dolt uppdrag eller vad vi ska säga. Men jag tänker att jag vill nog spara den tills vi har gjort klart de andra dolda uppdragen. Den här däremot fick jag ju på sydoven. Och jag kan helt ärligt säga att jag vet med 100% att jag aldrig skulle använda den här, så att den ryker. Det här passar ju min regnbågssadel. Och det här är en jättefin blå nyans. Och det här ser jättemysigt ut, så det vill jag ha kvar.
Min startutrustning, den behöver vi inte spara för jag kommer inte använda den. Det här tillhör Flower Power setet, så det vill jag spara. Och de här två ser jättemysiga ut. Den här däremot, jag tror inte att jag kommer använda den här, även om jag sparade sadeln och bosalen. Så att den åker nu. Det här kommer jag inte använda heller. Det är från Star Stables 11-årsfirande. Det här är lite samma sak som den här bi-tröjan. Jag vill inte göra mig av med den. Jag tycker den är så gullig. Det här schabraket tycker jag är fint. Jag har som sagt svårt med just lila. Men jag tror ändå att jag vill spara det. Samma sak med det här. Tycker jag att det är fint. Och det här också. Och nej, jag trodde helt ärligt att hon kunde ha de här schabraken. Men det kan hon ju inte. Det är så tråkigt att de inte har efteranpassat alla generation 3 hästarna. Jag tycker faktiskt det. Alla hästarna generation 3 borde. Och jag fattar att det är svårt och så. De har liksom påpekat det flera gånger. Men jag känner att det kanske kunde läggas lite mer tid på det. Säger jag som inte har en aning om hur mycket tid de lägger på det. De kanske har ett gäng som jobbar nonstop med det här. Men det är lite samma sak. Jag är så ledsen över att Gotlandsrussen inte kan ha all ny utrustning. För de är mina favoritisar. Och alltså, jag tycker det är lite tråkigt. Men den här vill jag ha kvar, även om jag inte ens har en häst som kan använda det just nu. Så jag kanske köper den i framtiden. Jag vet inte. Jag måste levla upp Bows hästar först, känner jag. Men vi får väl se om det kommer någon ny häst som jag känner att wow, den där hästen behöver Bow ha. Då. De här två är från Halloween. Och jag tycker de är lite coola, så de vill jag inte göra mig av med. Däremot det här schabraket, det kommer jag inte använda. Det också från Galloper Thompson. Ja. Nu har jag ju ändrat kameravinkeln. Jag hade en bra vinkel där. Nej, vi måste. Så. De här vill jag ha kvar eftersom jag sparade resten av setet. Samma sak med de här Flower Power-lindorna. De här. Jag vet inte. Alltså nej, jag kommer inte använda dem på det här kontot. De kommer jag definitivt att använda. De här, nej. De kommer inte att bli använda. Det är säkert saker som jag har köpt och så här också. Men jag känner att det spelar ingen roll. De här vill jag spara. Alltså jag älskar det här sättet så mycket. Jag skulle vilja ha ett likadant i svart. Till nästa vinter, då hade jag blivit så glad. Och de här, alltså när det ser ut som det är lite fluff på. Då. De här kommer jag inte att spara. De tillhör ju det här sättet. Samma som det här schabraket. De här är från Star Stables 11-årsfirande. De kommer inte att bli använda. Jag har ju ett schabrak som jag sparade i den här färgen. Så att det kommer jag. Jag kommer att spara lindorna också. För jag tänker att det kan jag använda i en outfit kanske. Även om lila inte är min favoritfärg att matcha. Alltså jag har ingenting emot lila som färg. Utan det är just att jag tycker det är svårt att matcha i Star Stable. De här vill jag spara. Och de där också. Vad lite jag hade. Det är helt annat än på mitt main-konto. För att där. Där går det vilt till. Alltså här. Jag känner typ att. Åh, står vi åt fel håll nu? Vänta, stäng. Jag vill typ sälja alla sadelväskor. För att det är en sån sak som. Den här får vi ju i ett uppdrag. Men när ska jag använda den? Alltså den här är söt. Så den tror jag faktiskt ändå att. Jag tror inte att jag kommer använda sadelväskor särskilt mycket här. Men den här känner jag passar till den salen som jag ändå sparade. Så att den vill jag ha kvar. Det här. Alltså visst, det matchar det sättet. Men jag kan inte se när jag någonsin skulle ha. Alltså för om jag skulle ha västernsaden och den här. Då skulle jag ändå kunna ha. Jag vet inte, jag ser framför mig hur jag gör en så här outfit. När vi ska ut och vandra i skogen. Eller någonting. Och då skulle jag nog kanske vilja ha en sadelväska någon gång, jag vet inte. Men just den här, jag kan inte se hur jag skulle använda den i en outfit. Den vill jag ha kvar eftersom jag sparade resten av setet. Samma sak med Flower Power. Jag säger det, det är någonting med mig och Flower Power-setet. Den här ifrån Star Stables 11-årsfirande. Den kommer jag inte använda. Den här är nog. Alltså den är lite cool just eftersom det är fjädrar på den och så här. Men jag vet inte, jag har ju sålt resten av sakerna från setet. Jag tror inte jag kommer att använda det. Den vill jag ha kvar. Och den från Kranbjörnsetet.
Wow, jag sa att jag skulle göra mig av med alla. Men alltså jag gjorde ändå av med 4. Det är nästan hälften av vad jag hade. Jag hade 9 stycken och jag gör mig av med 4. Så jag tycker ändå att det är... och den ser ut ganska bra. Mina små... Det här behöver jag ju inte ha 2 av. men här har jag liksom inte så mycket. Så att det som jag väl har tror jag ändå att jag vill spara. Här har vi tydligen... Har jag sparat deras startskor? Varför har jag gjort det? Antagligen för att jag har platsen, annars hade vi... Ja. Har vi slut på hästsaker sen? Alltså det är så sjukt att ha så här mycket plats. Jag har 3 husdjur med. Wow. Jag tror att alla 3 är väl sådana som vi har fått i uppdrag och liknande. Men jag tänker ju inte göra mig av med mina husdjur. Det är... Alltså jag önskar att vi kunde släppa dem fria i stallet. Tänk att ha alla katter och hundar och allting springa runt helt vilda här inne. Bland sakerna, vad behöver jag ha kvar här? Det här är ju ändå sånt som jag kan använda senare, så att det känns ju dumt att liksom göra mig av med. Här är lite samma sak, för att om den här spökritten, eller vad vi ska kalla det, jag kommer inte ihåg vad de kallar det, om den kommer tillbaka vid Halloween i år, så känner jag att då är det dumt för mig att göra mig av med det här just då. Hade jag inte haft någon plats alls bland sakerna så hade jag känt lite annorlunda. Själskärvorna, de skulle vi inte kunna använda igen, tror jag inte. Men det känns ändå att de kan få ligga där. Sommarpoletter, de kan vi spara. Hade inte jag några ifrån vår... de var väl gröna, va? De här är ju från vintern. Och så de här är från sommaren. Och sen så har jag för mig att det ska finnas gröna med. Det är något jag har... Så här, jag har en minnesbild av att det fanns gröna vid på, alltså Ryttarfestivalen. Och den kommer ju snart, så då hade det ju varit skönt att ha några redan från början. Men det verkar jag ju inte ha sparat här. Mm. Det här känns också som en dum grej att göra mig av med. För att det här tar ju inte upp någon plats för någonting jag egentligen skulle behöva. Och jag kanske vill använda dem någon dag. Det är så här pulver som man kan förvandla sin häst. Men sådär. Samma sak med maten till hästen här. Alltså varför ska jag slänga det här? Och raketerna och tårtan, den är liksom rolig att spara, tycker jag. Vi lägger kaffekoppen där vid tårtan och hästtårta till mina hästar. Jag kommer inte ihåg när jag skapade Bo. Jag måste gå in och kolla det på... För jag antar att jag köpte Star Rider samma dag, så jag går in och kollar när jag skapade kontot genom att kolla min betalningshistorik, eller vad man ska säga. Men sådär, alltså nu tycker jag ändå att vi har fått en... Alltså jag är lite osäker på den här fortfarande. Alltså jag gillar verkligen modellen. Men jag hade tyckt så mycket bättre om den, om det som är rosa hade varit typ svart eller vitt kanske. Eller till och med guldfärgat för att matcha knapparna. Men alltså jag vet inte riktigt med den där. Här har vi också fått lite mer plats. Inte för att det var fullt sen innan, absolut inte. Men det känns ändå som att nu är det bra här. Vad skulle vi säga att Bo har för stil? Alltså hon, det är väldigt blandat känner jag. Och det är helt okej. Så jag ska bara se så att det inte är någonting vi har missat. Nej. Nu går vi ut och säljer det här. Alltså vi är redan uppe i 8700. Vi säljer det här och så ska vi se om det är något mer vi ska shoppa. Kanske någonting till hästarna. Jag har inte bestämt mig riktigt. Får se vad det blir. Och så är det mörkt igen nu. Eller hur? Jajamän. Det är natt. Tänk om det bara kunde sparas. Alla inställningar man gjorde så här skulle bara sparas tills man loggar ut. Eller tills man ändrade helt ärligt. Alltså tills man ändrade det själv liksom. Då hade jag varit glad. Jag har fortfarande inte vant mig vid hur hästarna rör sig efter uppdateringen. De är lite så här, jag vet inte. Det känns som att de driftar runt ganska mycket. De kan vi ta och sälja. Så kan vi sälja så att vi kommer upp i... Så... Nu är vi uppe i nästan 10. Vi kan se om det är någonting vi hittar för det. Vi gör sådär. Vi ser om det är någonting som fångar mitt intresse här på en gång. De här är ju jättefina. Men samtidigt så känns det inte riktigt som Bos stil. Efter att jag precis hade sagt att jag inte tycker att hon har någon specifik stil. Men hon har inte så mycket sådana här kläder. Utan det som känns lite så här propert som hon har, det är ju kavajerna. Men det tänker jag så här till tävling och så. Annars så tror jag inte att det här är något som Bo skulle använda till vardag. Jag vet inte om jag precis sitter här och försöker ge min karaktär en personlighet. Men det känns inte som Bo helt enkelt.
Den här är absolut gullig, men vi har ju redan typ en sån, alltså den som hon ska, så den här som hon har på sig. Så det känns, nej, det där var inte det jag skulle göra. Varför trycker jag på fel knapp? Så. Då känns det liksom lite onödigt att köpa en som är väldigt, väldigt lik. Örhängen kanske? Jag vet inte riktigt. Vad vill Bo ha? Jag måste ju inte shoppa upp mina shillings, men det är ju samtidigt lite roligt att shoppa. Det är därför jag har en full garderob på mitt minkonto. Jag vet inte riktigt om det är någonting här som jag känner att vi verkligen behöver. Jag vill inte köpa saker bara för att. Alltså de här är ju gulliga. Men det är också där, när skulle jag använda dem? Den här är ju fin också. Men hon hade en hel del kavajer. Ska vi köpa sjöjungfru-grejer till henne? Det är verkligen något som jag inte vet hur hon skulle använda. Den här tröjan, eller tröjan, den här klänningen tycker jag är så fin faktiskt. Jag tycker verkligen att den är jättegullig. Varför är det ett trends här? Varför är du bland bland kläderna, hör du? De här är jag ju lite svag för jag tycker att de är jättegulliga, men samtidigt är det kanske lite tråkigt, jag vet inte. Jag har en hel del långärmade tröjor redan ju. Nej men alltså hörru, jag vet inte riktigt vad jag känner att jag vill ha. Nu har vi typ bläddrat igenom hela globala shoppen snart, känns det som. Och som jag sa innan, allt är inte tillgängligt för mig eftersom jag inte är så hög level heller. Men alltså jag... Vi gör sådär istället. Det är så mycket här. Oj, oj, oj. Vad heter den där hjälmen ens? Nej, släppte jag nu. Innan jag ska... Nej, så. Vacker sommarnattshjälm. Jag är osäker på om jag någonsin har sett någon använda den här. Inklusive mig själv. Den här tröjan tycker jag är gullig, men sånt, jag vet inte vad jag ska ha till den riktigt. Den här hjälmen vet jag att jag sparade så länge på mitt main-konto. Och bara, jag ska ha det till en outfit. Alltså jag använde den några gånger, men det var inte så pass ofta. Så att det var värt att spara den så länge som jag gjorde. Jag har sålt den nu, är jag rätt säker på. Den här tröjan tycker jag är gullig. Alltså jag gillar ju långärmade tröjor bara som ser så här gossiga ut. Alltså vad händer med den här jackan? Den är så vild. Det är så mycket liksom. Den ser ju mysig ut just eftersom det ser ut som att det är lite så här fuskpäls, hoppas jag. Vad står det på den? När du ska ut i höstväder, när du ut i höstväder ska och det är kallt, är vårt plagg varm. Är vårt kall, va? Vem har skrivit den här texten? När du ut i höstväder ska och det är kallt, är vårt plagg varmt som balt. Okej, okay. Alltså jag antar att det rimmar ju, men alltså. Ja, alltså jag hade älskat att ha den här jackan i typ svart. Med en mörkgrå tröja under, tror jag. Lite stickad tröja liksom under. Men det blir inget köp på den idag faktiskt. Alltså de här byxorna. Jag har så svårt för dem. Jag vet inte, alltså jag tror inte jag har använt... Jag vet att jag använde ett par som hade typ grönt på benen när vi hade något Harry Potter-event. Det är enda gången jag kan komma på att jag har använt dem. Det finns så många liksom gulliga kläder som inte riktigt är min stil, men som jag liksom så känner att jag har aldrig använt dem här. Jag tycker ändå att de är jättesöta. Nej, alltså nu känns det som att vi har bläddrat väldigt länge här utan att hitta något som känns som att... Alltså hur tänkte de när de gjorde det här? Det kan inte bara vara jag som ser det. Det ser verkligen ut som att man har haft ljusa byxor på sig och fått mens och blödit igenom sina byxor. Och jag vet inte, alltså det är ju... Nja, alltså om det händer, alltså händer det så händer det. Och det är inte så att jag menar att det är något fel med det. Men jag skulle ju inte välja att ha en design som ser ut så.
den här är gullig, men jag vet inte när jag skulle använda den. Så jag vet inte, ger vi upp på att hitta kläder här kanske? De här byxorna vet jag att jag tyckte om jättemycket förut, och sen så bara slutade jag använda dem. Samma sak med den här jackan. Den ser så mysig ut. Och den här jackan, jag har sagt det innan, jag vet att jag har sagt det innan. Kanske inte ni höll på att göra video med Bo. Men i andra sammanhang. Jag skulle vilja ha den här i en typ svart färg. Eller vad som helst som inte var så mycket. Alltså, jag vill inte ha så mycket färg. Ibland får jag feeling och vill göra väldigt färgglada outfits. Det händer ganska sällan, men det händer. Men jag gillar liksom modellen. Det känns som en vanlig vinterjacka bara. Och jag vill absolut inte ha några druidkläder. Jag är så trött på dem. Jag kanske ska ge Bo en emo-fas. Jag minns när de här kom och det var liksom världens grej att spelare sprang runt och gjorde emo-outfits. De så här skrev om det i global. De bara, emo-stil på min karaktär. Det var lite kul. Alltså jag tror att vi kommer hitta något. Nu känner jag att jag har bläddrat så här långt. Du kan lika gärna bläddra till slutet. Alltså den här. Jag utgår liksom ifrån vad jag har sett andra spelare ha på sig och inte. Men jag tror aldrig jag har sett någon bära den här. Den här är ju fin. Men samtidigt vet jag inte riktigt när jag ska använda den. Och jag vill liksom ha vit. Inte någon så här off-white nyans. Är det där... Ja, strumpor i sandaler. Nej, det är inte så vi jobbar här. Den här ser ut som att det är typ... Jag vet inte, min första tanke var att det var en blå krokodil. Och de här... Jag kommer ihåg när de kom. Och så var det spelare som bara... Åh, det är de snyggaste byxorna de har släppt. Och jag bara... Va? Nej, det här är inte någon favorit hos mig. Jag hoppas inte någon tror att jag sitter och dissar deras stil nu. Om du ser någonting som du tycker är jättefint. Och jag bara, nej, inte det här. Det handlar ju om vad man gillar liksom. Man gillar olika saker. Den här ser mysig och varm ut. Men nej, de här ser också jättegosiga ut. Men jag tror inte det är det vi behöver just nu. Oj, oj, oj. Här har vi kommit ner till gamla Alla hjärtans dag-saker också. Den här tycker jag är jättegullig. Och de här. Men jag hade föredragit dem om det inte var rosa och ett hjärta där. Den här tror jag tycker jag är jättefin. Jag vet att jag sparade den så länge på mitt mainkonto. Alltså Hailey Redstorm. Men jag använde den inte och sen till slut sålde jag den. Den här är också... Alltså det är någonting med just den här modellen på jacka som får mig att bli nostalgisk mot... Alltså när jag började spela. Det är så mycket kläder i globala shoppen samtidigt som det är typ... Alltså det är ju inte allt heller. Och den här använde jag så, så mycket för ganska många år sedan i spelet. Vi har en liten nostalgitripp här. Nej, nu har vi snart bläddrat igenom hela. Alltså ett par såna här kanske, men inte den här modellen vill jag inte ha. I så fall vill jag ha någon nyare, tror jag. Ja, discobyxor kanske. Bara gå på disco. Nästa video. Nej, jag skojar bara. Jag tänker inte göra en disco-video. Jag tror faktiskt inte det skulle vara jättekul att titta på. Hur långt ner är... Hur långt kan vi bläddra egentligen? Långt är tydligen svaret. Så nu har vi bläddrat igenom alla kläder. Och jag valde inte ett enda plagg. Så det... Jag tycker ändå att det var ett bevis på att Bo inte behövde shoppa kläder just precis nu. Så vi går vidare till hästsakerna istället, tror jag. Vad vill vi ha härifrån? Kan du ha det här schabraket? Ja, men det kan du ju. Det är ju fint. Det är faktiskt väldigt fint. Vad kostade det? Det var inte så dyrt ändå. Alltså det beror ju på hur man ser det. Men 6500 shillings, det har jag ju. Kanske ska köpa... Ska jag vara så tråkig att jag köper schabraket och sen benskydden?
Eller är det något annat jag vill ha? Jag har ju en västernsjal som jag tycker om. Den som jag sparar, den bruna. Jag har två stycken, men jag tänker främst på den ser mest så här vardaglig ut. Och jag använder inte så, alltså jag har sån hicka. Jag använder inte så mycket västernutrustning har jag märkt. Alltså på något konto, det är liksom, jag vet inte. Jag tycker inte att jag får till en snygg matchning. Det är det jag tycker är svårt. Så jag tror att det är onödigt för mig att köpa fler västerngrejer faktiskt. Men jag funderar på, alltså jag tror, alltså det finns ju så mycket saker här, men vi kan bläddra i all evighet här också. Men jag tror faktiskt att jag vill ha det här schabraket. Köp. Och de här benskydden. Så. Vi kan, du kan få på dig dem så att vi inte råkar sälja dem. Så där. Alltså jag tycker ändå det passar ganska bra på henne. Jag tänker mig en svart sadel och ett svart trendstil sen. Vi ska sälja resten av de här sakerna också. Jag tror inte att vi kommer upp i max antal shillings igen. För jag tror inte det var så mycket som gav så mycket shillings här. men vi bara säljer alltihopa. Så. Det är ju lite tillfredsställande med det där klingljudet ifrån kassaapparaten när man säljer saker. Då. Sådär. Och sådär. Och den där sjaden, alltså. Jag vet att jag aldrig skulle använda den. Om jag hade sparat den. Nej, hallå? Du ska säljas. Och så där. En repgrimma skulle jag nog vilja köpa. För det har inte Bonon nu. Eftersom jag precis sålde den ändå. Alltså en repgrimma med tyglar. Det vill jag ha. Finns det någon som jag kan få för mina 5000 shillings? Det borde det ju finnas, eller? Eller? Det tycker jag. finns de i globala shoppen? Eller? Jo, här. Fast det här är inte tyglar till. Jag vill ju ha en med tyglar. Är det tyglar på den? Den! Ska jag vara basic och köpa en svart? Men då tror jag att den skulle passa till alla mina hästar faktiskt. Den där är ju också väldigt god. Vad kostar de? Jag har inte råd att köpa två just nu. Jag får vara lite flitigare och levla och göra dagliga så att jag får mer shillings. Men jag tror att jag köper den svarta nu. Så. Men alltså titta, nu har vi ju typ en uterits-outfit. Sen när man inte vill bli full av hästhår. Eller om hästen är lite halkig. Om man rider ut med ett schabrak. Då också skulle jag nog sätta en täckesjord runt där. För det känns som att det här schabraket skulle flyga. Om det skulle gå fort. när man alltså, ut och rider. Men alltså titta vilken mysig uterits-outfit vi skapade från... Av misstag tänkte jag säga. Det var inte det jag menade. Oj, inte så långt. Så. Där typ. Det känns ändå som ett bra avstånd, tror jag. Det är alltid så. Nej, nej, nu är vi. Oj, vilken konstig vinkel det blev. Så där nära vill vi inte vara. Där brukar jag ha kameran. Så, måste jag fixa tillbaka där. Så kanske. Det här känns kanske lite mer. Men har jag ändrat? Vad är det jag har ändrat? Jag har gjort någonting. Så, det var det jag hade gjort. Ja, men nu känns det ändå... Jag kommer nog vara och pilla med det där mer sen. Men alltså, hur mysig outfit ändå? Det var inte ens meningen. Jag är lite så här... Oj. jag är nöjd med mina inköp. Och jag är nöjd med mina försäljningar, tänkte jag säga. men jag tycker det blev bra. Alltså, det här området är så mysigt. Men sådär, nu har vi rensat lite och blivit av med lite sånt som inte kommer att användas. Köpt lite nytt som förhoppningsvis kommer att användas. Och nästa gång så ska Bo få åka till Sydhoven igen tänkte jag. För vi ska bygga upp ranchen där. Eller vi ska börja med det i alla fall. Så det, nästa gång blir det uppdrag igen. Men nu tänkte jag att vi tog en liten paus i uppdragen. Efter den här pausen vi redan har haft när jag hade gjort några videor. Men i alla fall. tänkte att det kan vara kul med något annat en gång då och då. Någon gång då och då. Så. Ja, nu ska jag sluta svamla, så nu är det nog. Tack för att du höll mig i sällskap och rensade och tittade på den här videon. Och jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!